Today is chocolate Claire. What can I get for you? I'll have a short strawberry shake, please. Okay. Anything else? No, I'm good. $2.75 at the window. Thank you. Thank you. Thanks. Don't need no tab, don't need no visa. No bouncer looking like a wannabe Vin Diesel. Don't need your friends, all getting jealous. Hej allihopa och glad påsk! Det är ju påsk när den här videon kommer upp. Det är långfredag. Och jag har enormt mycket påskkänsla eftersom det regnar hela natten här i natt. Och snösmältningen har kommit igång rejält. Vi har bara gator. Jag har så extremt mycket vårkänslor så jag tänkte så här. Nu gör jag om Sashas sovrum. Jag vet att jag har gjort det 1 miljard gånger. Men det är liksom ett tacksamt rum att göra om. Så jag tänkte att jag gör ett litet påsktema. Nu. Sen så har jag också fått väldigt mycket frågor om hur man bäddar en säng så den ser så där mysig och pysig ut. Och också skillnaden mellan amerikansk bäddning och svensk bäddning. Så jag tänkte att vi gör en kombo här. Vi går igenom lite grann hur gör man så att den här sängen man har hemma ser så där lite kort och knubbig och fluffig ut och inte så där långsträckt och tråkig ut. Ska vi börja med det kanske? Hemligheten till att få en riktigt snygg bäddning, det är ju att dela upp sängen så mycket som möjligt så den ser så kort ut som möjligt. Och då vill det till att man lägger flera lager på varann. Och det ska vi göra nu. Jag bad Sasha lämna sängen obäddad och det gjorde hon. Hon brukar bädda sin säng. Jag måste få säga det till hennes försvar. Men vi sätter igång och gör en sån där knubbig, mysig, fluffig bädd. Vad tror ni om det? Först måste jag bara få bort den här katten som ligger här och har det väldigt, väldigt mysigt. Hej Berit. Oj, du, nu måste jag flytta på dig. Du, för nu ska vi bädda sängen. Och säger varför då? Varför? Men vi måste bädda sängen. Men du kan hjälpa till, jag tror att du kan hjälpa till. Och är det så skönt hon har det? Har du tänkt flytta på det? Berit? Har du tänkt flytta på det? Va? Har du tänkt hjälpa till? Sådär. Nu så ska jag börja med att lägga på ett fitted sheet. Alltså ett lakan med sån här resår. Och i USA så har de lite annorlunda storlekar på sängarna än vad vi har i Sverige också. Så tyvärr kan man ju inte köpa sängkläder här i USA. För de är ganska duktiga på sängkläder här. Det finns mycket snyggt här som är bra priser också på. I Sverige så är det snygga väldigt, väldigt dyrt. Här kan man köpa riktigt fräscha sängkläder till bra priser. Och speciellt på Target. Target är min favoritaffär. Och jag har köpt det här fitted sheet på Target. De är inte speciellt dyra. Jag tror de kostar typ så här $15. Det är typ 120 spänn. Men det finns olika storlekar och man kan inte alltså köpa sängkläder här i USA och ta med dem hem till Sverige. För amerikanerna har andra storlekar på sängarna. Den här sängen till exempel, det är en queen size säng. Och sen den sängen Peter och jag har, det är en king size säng.
Och sen finns det även då något som heter twin och full size. Men nu ska jag sätta på det här fitted sheet från Targets egna märke Threshold, som är ett lågprismärke. Let's go! Allvarligt. Är alla tre här nu? Okej. Ja, jag måste ju fortsätta hur som helst. Även om jag har 3 slappfisar i sängen. Oh well. Så. I USA så har man ett annat system än man har i Sverige. Med lakan och täcken och så vidare. Så att vanligtvis så har man i Sverige så har vi ju påslakan, och de ligger man ju direkt under, och så tvättar man hela påslakanet varje vecka eller var 14:e dag eller hur man nu vill göra. Här i USA så har man har, som till exempel Sasha, hon har ett påslakan. Ett stort påslakan för hela sängen. Ett stort påslakan för hela sängen. Och sen har hon ett underlakan under det här påslakanet. Så att det man tvättar är egentligen underlakanet. Jag ska visa här. Sådär. Här har vi hela stora påslakanet. Och det här tvättar man inte hela tiden. Det här tvättar man bara ibland. För man ligger inte direkt under det här, utan man ligger under ett överlakan som man kallar det. Och nu ska ni få se hur det ser ut. Ja, det här, det är ett överlakan som man har under påslakanet. Så ja, mitt trick ofta det är att jag köper ett queen size fitted sheet, och sen köper jag faktiskt king size flat sheet, för att det täcker bättre runt sidorna och ser snyggare ut. That's a tip. Okej, let's go. Nu lägger jag på det här. Det här är alltså då the duvet and duvet cover. Och det här är det tjockaste överkastet man kan ha. För det är då precis som i Sverige ett påslakan och ett duntäcke i. Sen, nu måste du flytta på det sen. Oj, god morgon. Här, du kan lägga det här. Och då gör man så här. Och så viker man över så. Och då ser ni, då delar vi upp sängen. Först har vi, och sen ska vi lägga någon filt eller någonting här, och så massa kuddar. Så man får den och ser sådär kort och knubbig ut. Sådär. Så det här är alltså ett duvet cover. Sen finns det något som heter comforter. Och det är ett fyllt täcke som inte har något påslakan, utan det är liksom redan som ett täcke klart och färdigt. Det ser ut så här. Det här är en comforter. Och som ni ser så är det i princip ett quiltat täcke, fast inte jättefint quiltat utan bara liksom ihopsytt. Och ofta är de olika på olika sidor så här. Men man gör i princip på samma sätt. Man tar ett sånt här överlakan och så viker man det över. Så det här är ungefär som ett svenskt överkast, skulle jag kunna säga. Och sen har vi också den sista typen av överkast. Och det är en quilt. Det här, gott folk, det är en quilt. Och som ni ser så är den väldigt tätt sydd på undersidan. Och förr i tiden var ju de här handsydda.
alltså kviltar. Det här är också det tunnaste av täcken som man kan hitta i USA. Och man hittar dem ju oftast down south. Naturligtvis. Så att varmast duvet covers. Näst varmast comforters. Och sen har ni quilts. De funkar på samma sätt. Man lägger ett överlakan under och viker över. Easy peasy. Men nu ska jag fortsätta med det här rummet och göra det lite påskigt. Got a yellow back door porch party light. Got a speaker in the window playing very wide. You and me out here sweating, stargazing. Gonna bring it back in, break the candles out, get the mood turned. Nu ska jag fylla de här med påskris och sen så ska jag pynta det här påskriset, men inte med fjädrar, utan jag ska pynta det med något annat. Så där, som ni ser har jag varit ute och plockat ris. Och ja, jag tänkte jag klipper till det här. Och sen tänkte jag faktiskt hänga upp pips i riset i olika färger. Det tror jag blir färgglatt och fint och ett bra alternativ till dun. Så vi bara sätter igång här då. The mood turned on and the lights out. Lose a little something black and lacy in the couch at the house. At the house. Sådär. Och sen tänkte jag, då gör man bara så här. Då tar man sina pips. Pips är typ Amerikas svar på marsipanägg till påsk. Tänkte jag så här. De är ju färgglada och fina, tänkte jag. Så då tar jag bara, jag försökte köpa ornament hangers på Michaels, men de hade det bara till jul. Så jag gör mina egna. Jag tar en liten sån här tunn ståltråd och så gör jag som S-form på dem. Och sen trär jag in dem så här i pipsen helt enkelt. Så. Och så hänger jag upp dem. Och så kör jag. That's what it's all about. Don't need no plans, no reservations. Nobody calling me up saying, way out man, we waiting. We can keep it on chill. Jaha, då har man kommit så här långt. Och hur får man då bädden? Hur får man då sängen att se så där kort, fluffig och puffig och snufsig ut? Jo, man adderar lite kuddar och här finns det några trick som jag brukar använda. Till exempel om jag har ett lakan i den här färgen, då lägger jag alltid då lägger jag alltid kuddarna i samma färg längst bak, så du får liksom den färgen, en annan färg, den färgen, en annan färg. Så det blir varannan så här. Då kortar man av sängen ganska mycket. Det finns två varianter. Man kan ha något som kallas för Eurosize pillows längst bak. Och de är lite fyrkantiga så här och sticker upp så här. Men jag använder oftast standard size på allt. För jag vill inte ha en massa olika kuddsstorlekar. Det tycker jag är bara jobbigt att hålla reda på. Så det här är bara vanliga standard size pillows. Symmetriskt och fint. Och sen kan man ju då börja leka lite grann med accentfärger. Till exempel nu är det ju påsk, så då kan man slänga dit en gul kudde. Sådär. Och här har vi en kudde som Sasha har fått från sin mormor. Och den matchar ju bra i färgerna, så då kan man slänga dit den också. Och sen har vi en liten pipskanin som passar bra tillsammans med det övriga pipstemat. Och här, jag menar, är det jul, då kan man slänga på en tomte här längst fram eller vad som helst. Det behöver egentligen inte vara en kudde, det kan lika gärna vara en docka eller en nalle eller vad som helst.
Men som ni ser så finns det ju ett litet schema i det här, om man säger. Så 4, 5, 6, 7 kuddar. Dela upp sängen så mycket som möjligt. Börja med ett överkast som du tycker om. Helst med 2 olika sidor. Så man kan vika upp det sådär snyggt. Och så hittar man ett par matchande kuddar. Försök hitta kuddar sen som matchar uppviket. Och sen en eller flera accentkuddar och en filt eller en pälsimitation som pricken över i. Det här påslakanet har ju allt mönster och all färg här nere. Men i vanliga fall så brukar jag också slänga på en filt eller en trin eller någonting längst ner för att ytterligare korta av sängen och få den att kännas mer välkomnande. Men hur gör man då om man har en svensk säng? Jo, det jag oftast brukar göra det är att vi har ju påslakan som vi sover under. Och oftast har vi ju varsitt täcke. Så då lägger man det underst så. Och sen så lägger man på ett överkast. Och jag brukar, när jag bodde i Sverige, då valde jag gärna överkast som hade 2 olika färger på sidorna. Så man kunde lägga det så här och vika över det så man får den här kanten. Och sen matchar jag med kuddar precis som så här. Så det är liksom tricket. Det är att ha många lager. Lager på lager på lager. Ja, jag fortsätter för jag är inte färdig än. Oh, that's so cute. This is a bird. Sådär. Lite påskigare, lite fräschare. Ja. Jag gillar det här påslakanet, eller the duvet cover from Urban Outfitters. Det är ganska annorlunda, men kul. Ja, vad tyckte ni? Blev det för påskigt, kanske? Känns det som man ligger i ett påskägg, kanske? Eller blev det helt perfekt? Jag måste säga, själv tycker jag nog att det blev ganska nära perfekt för ett påskrum, om man säger. Sen kan man ju då ta bort det påskiga genom att ta bort riset och kycklingen och nej, det är ingen kyckling, det är en kanin. Men vad är det för något? Det är en gul kanin. Ytterst märkligt. Och få det bara som ett fräscht sommarrum. Men tack för att ni har tittat på den här videon. Kommentera vad ni tycker. Jag tycker det är jättekul att läsa vad ni tycker om mina kreationer. Och nästa vecka, hörni, då
Då träffas vi i New York. Se till att inte missa det, för det blir jättespännande. Vi ses nästa, kan bli på lördag, beroende på hur snabbt nätverk jag har på hotellet. Men vi ses nästa fredag eller lördag. Håll utkik. Hej då!